Hej och välkomna till den här pressträffen. Vårt land sätts just nu på prov. Enligt Ulf Kristersson så befinner vi oss i det allvarligaste säkerhetsläget sedan andra världskriget. Och det sa han före en sommare som präglats av koranbränningar som satt hela vårt lands säkerhet i gungning. Den svenska ambassaden i Irak har bränts ner. Den svenska ambassaden i Libanon har utsatts för angreppsförsök. Därutöver så höjde säkerhetspolisen terrorhotsnivån för 2 veckor sedan. Och det här höga hotet mot Sverige förväntas bestå under en längre tid. Och många svenskar känner ju på goda grunder otrygghet och oro när de hör nyhet efter nyhet om terrorhot och hat mot vårt land. Och här har regeringen en viktig uppgift att i ett mycket svårt läge säkra Sverige och svenska folkets trygghet. Se till att samla oss i den här situationen. Samla oss som land, inte splittra. Tyvärr ser vi i det här läget att SD-regeringen drar åt 2 olika håll. På ena sidan har vi Ulf Kristersson som säger åt svenska folket att besinna sig. På andra sidan har vi Sverigedemokraterna som agerar i precis motsatt riktning. Sverigedemokraterna och dess högerextrema svans har ju varit med och drivit på koranbränningarna under en lång tid. Och sanningen är ju att väldigt många av koranbränningarna i Sverige har utförts av 2 personer. Båda de har kopplingar till Sverigedemokraterna. Därutöver så har ju mitt i krisen justitieutskottets ordförande Sverigedemokraten Richard Jomshof uppmanat till bokbål och eldat på hatet mot muslimer. Hans uttalande har trappat upp läget och är grovt omdömeslösa. Richard Jomshof underminerar regeringens krishantering och vårt lands säkerhetssituation. Nu planeras ytterligare ett stort antal koranbränningar av en person som uppger sig vara medlem i Sverigedemokraterna. Påhejad då av ordförande i Sveriges riksdags justitieutskott. Och det blir svårt för Kristersson att hantera den här krisen när hans eget regeringsunderlag häller nästan bokstavligt talat bensin på brasan. Och Kristersson hade ett val. Han valde att samarbeta med Sverigedemokraterna snarare än med Socialdemokraterna. Vi varnade före valet vilka säkerhetspolitiska risker det kunde innebära att göra sig helt beroende av Sverigedemokraterna. Jag önskar så innerligt att vi hade haft fel. I förra veckan så presenterade den danska regeringen ett nytt lagförslag som i praktiken kommer innebära att koranbränningar förbjuds i Danmark. När den danska lagen träder i kraft om några månader, då kommer Sverige befinna sig i ett nytt och mycket utsatt läge. Världens blickar kommer att riktas mot vårt land och inför en global publik kommer koranbränningarna fortsätta i Sverige samtidigt som den danska regeringen har förbjudit dem i Danmark. Kontrasten kommer bli uppenbar för världen. Sverige kommer bli en scen för terrorister än mer än idag. Jag har efterfrågat en plan från regeringen hur de ska hantera det här läget som Sverige snart kommer att befinna sig i. Någon sån har ännu inte presenterats. Det vore bra för Sverige om vi kunde få se en sån plan. En vecka före det danska förslaget presenterades så tillsatte den svenska regeringen en utredning om ändringar i ordningslagen. Det finns dock flera problem med det här. Det första är tidsplanen. En svensk åtgärd skulle kunna tidigast vara på plats 1 år efter att den danska lagstiftningen har trätt i kraft. Eftersom planen är att utredningen ska pågå till nästa sommar. För det andra så är det ju tveksamt om det finns någon majoritet i riksdagen för en sån förändring. Sverigedemokraterna säger blankt nej.
Kristdemokraterna likaså. Inte ens Moderaterna verkar tycka att det är någon särskilt bra idé, och vi socialdemokrater är mycket skeptiska. För det tredje så finns det därutöver en risk att en sån här förändring skulle bli en väldigt omfattande förändring. För att polisen ska betrakta risker för rikets säkerhet när man ger tillstånd till demonstrationer, det riskerar att göra oss väldigt sårbara för främmande staters eller utländska terroristgruppers påtryckningar. Mot den bakgrunden så kommer vi socialdemokrater idag peka på att det finns andra vägar framåt. Alternativ som skulle kunna hantera den här situationen men innebära en mindre förändring än ändringar i ordningslagen. Dessutom har större förutsättning att passera genom Sveriges riksdag. Först vill jag bara vara tydlig. Yttrandefriheten, det är något av det viktigaste vi har i Sverige. Och vi socialdemokrater kommer varje dag stå upp för fri debatt och opinionsbildning. Det har dessutom historiskt varit väldigt viktigt för arbetarrörelsen. Helt central för vår rörelses framväxt och vårt, men också andra partiers arbete idag. Jag vill också påminna om att det var vi socialdemokrater som avskaffade blasfemilagstiftningen på 70-talet, som gjorde det möjligt att kritisera, skämta och göra satir om religion. Och här kommer vi socialdemokrater aldrig vika en tum. Vi socialdemokrater kommer dessutom självklart alltid stå upp mot våldsam extremism. De kommunalbränningar som pågått under sommaren och som nu fortsätter utförs ju av en väldigt liten grupp personer. Och syftet är ju inte att väcka debatt. Syftet är att hetsa, splittra och skapa konflikt. Just anledningen till att Sverigedemokraterna underblåser det här. Men det göder farlig extremism på båda sidor. Och många svenskar frustreras och oroas över att de här koranbränningarna bara fortgår. Många upplever dem som respektlösa, att de inte representerar vårt land och att de som utför det inte respekterar vårt land. Och många svenskar förväntar sig en regering som agerar. Därför presenterar vi nu idag andra möjligheter eller ytterligare möjligheter till lagändringar som vi tycker ska utredas utöver ändringar i ordningslagen. Det första vi vill att regeringen ska utreda, det är lagstiftningen om hets mot folkgrupp. Är den ändamålsenligt utformad idag och finns det anledning att skärpa den? Det andra vi vill att de ska titta på och utreda, det är möjligheten att definiera bränningar av religiösa skrifter som förargelseväckande beteende. Både hets mot folkgrupp och förargelseväckande beteende är ju lagstiftningar som finns i Sverige idag, och frågan är om man kan justera dem. Men slutligen bör man också titta på om det finns andra alternativ som kan hantera situationen men som innebär en så liten förändring av våra lagar som möjligt. Ardalan Shekarabi kommer berätta mer om de här alternativen. Och jag vill understryka att vårt parti har inte tagit ställning för eller emot de här alternativen, utan precis som regeringen så anser vi om att det handlar om att ha ett författningsberedskap. Det är ju inte heller så att vi helt utesluter en ändring i ordningslagen om man kan hitta en väl avvägd utformning. Vi ser dock att det är svårt. Vi tycker att de här alternativen vi presenterar har fördelar jämfört med att ändra ordningslagen. För det första så skulle det då inte innebära att polisen ska göra svåra säkerhetspolitiska bedömningar. Det andra är att de utformas religionsneutralt. För en ändring i ordningslagen skulle i praktiken kunna innebära att det är förbjudet att bränna koraner, men tillåtet att bränna Bibeln. För det tredje skulle innebära att det är vi i Sverige, inte främmande makt eller utländska terrorister, som bestämmer vilka demonstrationer som får och inte får genomföras i Sverige. Och det är därför som vi menar att det här bör utredas. Antingen kan man lägga in det i den befintliga utredningen, eller om man bedömer att det är mer tidsmässigt effektivt, ha det i en separat utredning. Vi tycker också att de här utredningarna behöver gå betydligt snabbare.
I Danmark lyckades man ta fram en lagstiftning på 3 veckor. I Sverige borde vi ändå kunna lyckas med detsamma på 3 månader. Avslutningsvis, vi socialdemokrater kommer alltid sätta Sverige och svenska folkets säkerhet främst. Och när den danska lagen trädde i kraft, ja, då sätts Sverige i ett nytt läge som vi behöver förhålla oss till. Vi socialdemokrater är redo att arbeta intensivt för att hitta en väg framåt för att lösa den här krisen och den än värre situationen som väntar. Men det lämnar jag över till Ardalan Shekarabi. Tack. Jag vill börja med att understryka det Magdalena Andersson sa i sin inledning. Yttrandefriheten är bland det viktigaste vi har i vårt land, i vår demokrati. Vi värnar den svenska yttrandefriheten och demonstrationsfriheten. Av den anledningen vill jag presentera förslag på vägar framåt som sätter stopp för de koranbränningar vi sett utan att hota vår yttrande- och demonstrationsfrihet. Som jag sagt tidigare är vi skeptiska till att göra ändringar i ordningslagen. Och Magdalena Andersson har ju beskrivit skälen. Men det är bland annat för att i praktiken skulle kunna innebära att främmande makt och terrorgrupper kan komma att styra vilka demonstrationer som kan tillåtas i Sverige. Och det är fel väg att gå. Tyvärr har regeringen valt att begränsa utredningen, hela lagstiftningsprocessen, till enbart den här frågan i ordningslagen. Trots att det kan finnas andra möjligheter att få stopp på brännandet av religiösa skrifter i syfte att hetsa. Jag ska närmare kommentera de 3 förslag som vi anser bör utredas i ett bredare grepp än vad regeringen valt att ta. För det första bör vi se över lagstiftningen gällande hets mot folkgrupp. Som sagt tidigare väntar vi på avgöranden om koranbränningar kan betraktas som hets mot folkgrupp med lagens nuvarande utformning. Men eftersom de här prövningarna kan ta lång tid och det kan ta lång tid innan vi får rättsliga avgöranden som är vägledande, och för att inte förlora ännu mer tid anser vi att det bör utredas om bränning av religiösa skrifter under vissa omständigheter kan räknas som hets mot folkgrupp. För det andra vill vi utreda regelverket gällande förargelseväckande beteende. Förargelseväckande beteende regleras i brottsbalken och innebär att den som offentligen beter sig på ett sätt som är ägnat att väcka förargelse hos allmänheten döms för brottet. Koranbränningar har varit föremål för polisanmälan för förargelseväckande beteende, men det har inte lett till åtal. Vi bör utreda om denna straffbestämmelse kan användas för att stoppa den typen av koranbränningar vi sett, vars syfte har varit att hetsa och splittra. Vidare behöver vi se om det finns andra alternativ för att hantera den situation som vi befinner oss i. Alternativ som innebär så lite påverkan som möjligt i vår lagstiftning och våra rättigheter. Sverige riskerar att hamna i en väldigt utsatt situation, och då måste vi vara öppna för att se över hur vi får stopp på de här koranbränningarna. Vi bedömer att det finns vägar framåt utan att behöva göra ändringar i svensk grundlag. Vi ska inte sticka under stol med att det här är svåra frågor och svåra avvägningar. Men just därför är det helt avgörande att vi granskar frågorna brett och skyndsamt och inte begränsar utredningen med endast ett rättsligt perspektiv, ett lagrum. På så sätt kommer alla partier ha bättre underlag för att fatta beslut. Låt mig vara tydlig. Vi värnar den svenska yttrandefriheten och demonstrationsfriheten. Vi värnar rätten att kritisera religion. Vi står upp för rätten att göra satir på religion. Till och med att häckla religion. Men koranbränningarna som vi har sett handlar om något annat. Om hets. Ytterst är det här en fråga om respekt. Respekt för allas vår trygghet och säkerhet. Respekt för vår frihet att säga vår åsikt, yppa vår kritik. Respekt för att vi tycker och känner olika, men också respekt för vårt lands gemensamma nationella intressen. Tack, Ardalan. Avslutningsvis, vi är ett väldigt, väldigt allvarligt läge. Det som snabbast skulle kunna dämpa den här situationen, det vore om Sverigedemokraternas sympatisörer, medlemmar
och ledande företrädare slutar att driva på och genomföra koranbränningar. Det verkar tyvärr inte ligga för handen. Därför har vi socialdemokrater pekat på andra vägar framåt. För vi behöver agera. De förslag som vi har presenterat idag bedömer ju vi vara en mindre förändring än den förändring av ordningslagen som regeringen utreder. Därutöver bedömer vi att det finns större möjligheter att få stöd i riksdagen för en sån förändring. Nu är det regeringens ansvar att leda ett land genom en kris. Att ta fram en lagstiftning som får stöd i riksdagen. Men det är bråttom. För den situationen vi har just nu, den måste få ett slut. Ert förslag är om ett mot folkgrupp. Det skulle då kunna innebära att all bränning av religiösa skrifter skulle kunna vara ett mot folkgrupp. På vilket sätt är det en mindre förändring än att man gör en bedömning om när Sveriges... när rikets säkerhet är hotat av en demonstration. Det är väl inte självklart att det är en mindre förändring? Det beror på hur lagstiftningen utformas och vilka justeringar som eventuellt skulle göras i lagstiftningen och i slutändan också hur lagstiftningen tillämpas och praxis bildas. Det är ju under väldigt specifika omständigheter som man kan hamna i en situation där det blir fråga om hets mot folkgrupp. Det handlar om ett krav på missaktning och andra krav som finns i den paragrafen. Så det går att ha ett ändamålsenligt regelverk som utgår ifrån det regelverk som vi har idag också om hets mot folkgrupp. Frågan hanteras just nu av åklagarmyndigheten dessutom. När det handlar om den öppning som regeringen har då satt igång en utredning kring, så handlar det ju om att polismyndigheten ska kunna stoppa demonstrationer, tillståndspliktiga demonstrationer, om det uttalas hot mot Sverige och Sveriges intressen. Och det är klart att det kan ju inte bara handla om koranbränningar. Det kan handla om andra främmande stater som har synpunkter på demonstrationer som hålls här i Stockholm eller andra delar av landet. Det kan handla om terrorgrupper, det handlar om andra grupper som kan då se att man den vägen kan stoppa demonstrationer. Och vår grundläggande inställning är att staten inte lägger sig i om demonstrationen hålls eller inte. Men då skulle vi då i vår lagstiftning ta en paragraf som innebär att staten kan lägga sig i utifrån hur hot som uttalas. Och det kommer inte bara röra som sagt koranbränningar, utan det kan hålla många andra situationer. Det kan ju handla om Ryssland uttalar hot om vi demonstrerar mot kriget i Ukraina. Jag menar, Iran uttalar hot om vi har demonstrationer till stöd för den feministiska revolutionen. Det kan ju handla om Kina uttalar hot om vi har kritiska Kina-demonstrationer. Alltså det här tittas ju på nu, men det riskerar ju att bli väldigt brett. Och sen undrar jag så att ert förslag har större chans att gå igenom riksdagen. Men nu har ju Tidöpartierna enats om den här regeln. Man ska utreda det. Ja, de menade om att man ska utreda det, men det är ju samtidigt så att Sverigedemokraterna har sagt nej till det. Kristdemokraterna har sagt nej till det. Så att det ser ju inte väldigt ljust ut för den lagstiftningen. Här är ju vår bedömning att det bör kunna finnas en betydligt bredare stöd för en sån här förändring. Men då ska de med något eller några partier lämna den uppgörelse de redan har. Om jag minns rätt så var Sverigedemokraternas kommentar på den här utredningen: vi är inte en del av detta, vi står inte bakom detta. Så någon enighet i den frågan finns inte. Det är det Sverigedemokraternas stöd ni hoppas på i så fall? Vi måste ju först utreda den här frågan. Det är där hela arbetet måste börja. Ja, är det så att vi tror att Sverigedemokraterna kommer stödja det här? Nej, det är kanske inte det parti som ligger först vid handen som skulle kunna stödja det här. Men jag tror att de andra 7 partierna i riksdagen skulle kunna se det här som en väg framåt. Ni kritiserar ju regeringen för att det kommer ta för lång tid att ändra i ordningslagen. Och jag förstår det som att ni inte ser det här som att man kommer behöva ändra i grundlagen. Men det finns ju de jurister som menar att man visst kommer behöva ändra i grundlagen. Vad är det som talar för att era förslag skulle gå så mycket snabbare? Själva bestämmelserna som vi nämner här kan då omregleras med stöd av de möjligheter som finns i regeringsformen. Så vår bedömning är att det inte behövs någon ändring av regeringsformen för att de här ändringarna ska då kunna genomföras.
Däremot stämmer det ju att om man skulle då vilja dubbelkriminalisera, så se till också att de här handlingarna förbjuds också i skrift och i tv-sändningar. Ja, då finns det ju två grundlagar, yttrandefrihetsgrundlagen och tryckfrihetsförordningen, som kan bli aktuella. Men när det gäller själva handlingen, att sätta stopp för de här koranbränningarna i syfte att hetsa, så är det fullt möjligt i enlighet med den grundlag som vi har. Hur snabbt menar ni att det skulle kunna gå då? För ni vill ju ändå utreda det till att börja med. Nej, det jag sa. Jag menar, danskarna lyckades ju få fram en lagstiftning på 3 veckor. Vi borde väl kunna få fram förslag på 3 månader. Och jag menar, vi är också öppna för att den utredning som regeringen har tillsatt får jobba under ett kortare tidsspann än det som tämligen långa som man har avsatt. Givet liksom allvaret i situationen. Ja, alltså, men apropå det med tidsspannet där, så kan du berätta hur det skulle gå till att få fram en sån här lagstiftning på 3 månader? För ni vill ju dessutom att den ska se över olika vägar här. Nej, men det handlar ju om att man tillsätter tillräckligt mycket resurser i den utredningen. Och jag jobbade under pandemin. Jag vet att det går att få fram lagstiftning snabbt. Eller har visat kanske snarare. Jo, men alltså, bara för att förtydliga här. Det är inte ett generellt förbud som ni ser framför er mot koranbränningar. Utan det är omständigheter som ska vägas in. De två lagrummen som vi nämner här beaktar omständigheterna. Så lagrummen är utformade så att man beaktar och i vilka sammanhang det är, vad det är för syfte och hur i olika fall då både hets och förargelse då uttrycks. Så att det beror alldeles på omständigheterna. Jag menar, en koranbränning som del av ett konstverk skulle ju troligen vara tillåtet. Varför vill ni inte se ett generellt förbud? Ja, det är vår utgångspunkt att värna svensk yttrandefrihet. Och det vi ser och har sett under de här månaderna och året, det handlar ju om aktioner som har syftet att hetsa. Och den typen av hets, där ville ju lagstiftaren redan efter andra världskriget förbjuda. Det var ju därför vi fick lagstiftning om hets mot folkgrupp. Så det är ju situationer som redan har reglerats av lagstiftaren. Frågan är om det behövs justeringar och hur de justeringarna i så fall ska utformas. Men blir inte det här i praktiken ändå en inskränkning av yttrandefriheten? Nej, det är i grunden så att vi har redan nu begränsningar i yttrandefriheten vad gäller hets mot folkgrupp. Och förargelseväckande beteende påverkar inte yttrandefriheten, utan det handlar om handlingen. Men när det är hets mot folkgrupp så har vi redan en begränsning. Och där finns det kriterier i lagrummet då som sätter stopp för vissa yttranden som handlar om hets mot olika folkgrupper, bland annat också religiösa grupper. Så vi vill titta närmare på om den lagstiftningen kan justeras för att sätta stopp för de koranbränningar som just har hetsen som syfte. Och vi bedömer ju att det här skulle vara en tydligt mindre inskränkning än det som, alltså en mindre förändring än det som regeringen jobbar med. Men ändå en inskränkning? Det blir ju inte vad man får säga. Alltså, det är ju agerandet som ju förändras, vad man får göra och inte får göra. Men däremot ju inte i yttrandet. Ja, alltså när det gäller förargelseväckande beteende så handlar det ju om att det är en specifik handling, ett agerande som förbjuds. Inte åsikten. Människor får uttrycka vilka åsikter de har om religioner, sprida sitt budskap med kritik om religioner. Eller till och med inkludera religion i satir. Utan det handlar om själva handlingen, själva agerandet som vi har sett. Alltså i det fallet när man har då bränt en religiös skrift också i samband med religiösa högtider då, inför människor. Och då kan det handla om förargelseväckande beteende. Och sen har vi då lagstiftning om hets mot folkgrupp och det påverkar också naturligtvis yttranden. Så är det. Men det är ju ganska avgränsat då, i vilka omständigheter som det kan vara förbjudet helt enkelt att sprida hets. Ja, apropå då hets mot folkgrupp, på ena sidan vill ni liksom inte begränsa yttrandefriheten, men det blir en inskränkning oavsett. Och å andra sidan så pratar du om syftet med den här aktionen. Hur ska man avgöra syftet? Du var inne på konstverk. Hur ska vi avgöra när någon är en konstnär eller inte? Alltså,
linjedragningarna blir lite... De frågorna är dels då föremål för det som beskrivs i förarbetena i lagstiftningen om hets mot folkgrupp, som dessutom har reformerats ett antal gånger. Och dels har vi också praxis från domstolar om hur då lagstiftningen om hets mot folkgrupp förhåller sig till bland annat på yttrandefriheten. Dessutom har vi också en statlig utredning som ganska nyligen har tittat på den här frågan om gränslandet mellan yttrandefrihet och hets mot folkgrupp. En utredning som handlar om förnekelse av förintelsen som presenterades tidigare i år. Så det finns också material som regeringen och utredningsarbetet kan bygga sin process på. Men regeringen har ju valt att inte titta på den här vägen, och det är problematiskt. För det här är ju ett av de alternativ som vi har till vårt förfogande. Det har ju prövats av åklagare ett par gånger som lagt ner sådana här fall just i år då. Och då menar man att det handlar om symbolen och inte gruppen, så att säga, som den här aktionen är riktad mot. Tänker ni att det finns något annat att titta på här? Hur bedömer ni chanserna att det här då skulle kunna gå under rätt mot folket? Just nu pågår ju förundersökningar, så det är öppna processer gällande just hets mot folkgrupp. Och det finns olika åsikter bland Sveriges jurister om hur den här lagstiftningen ska tillämpas. Tidigare också faktiskt riktats kritik mot att Sverige har varit återhållsam när det gäller åtal i samband med det här brottet, då, hets mot folkgrupp. Så det finns definitivt frågor som lagstiftarna har anledning att titta närmare på med anledning av den situation som vi befinner oss i. Ni säger att ni inte utesluter ändringen av ordningslagen. Kommer ni rösta ja eller nej till regeringens förslag? Vi måste ju först se hur en sån lagstiftning ser ut innan vi kan ta ställning till det. Men vi går ju in med en ganska skeptisk hållning eftersom vi bedömer att det kan bli ganska brett och också omfatta, ja, till exempel stöd för den feministiska revolutionen i Iran. Det vore ju väldigt olyckligt. Det är därför som vi nu visar på två andra vägar som vi tycker också ska utredas för att se om det är en bättre väg framåt. Och det är ju både att förstärka lagstiftningen kring hets mot folkgrupp och att se om man kan se den här typen av koranbränningar, ja, men till exempel baconinlindade koraner vid stora muslimska högtider som förargelseväckande beteende. Ni har pratat mycket om SD idag. Har ni information om att SD har någon direkt roll i koranbränningen? Jag menar, det finns ju den som ju just nu bränner flest koraner i Sverige uppger ju själv att han är medlem i Sverigedemokraterna och vill kandidera för Sverigedemokraterna till riksdagen. Och jag har förstått att Sverigedemokraterna heller inte förnekat att han är medlem i Sverigedemokraterna. Han har sympati med Sverigedemokraterna, det råder ju ingen som helst tveksamhet om. Därutöver så har vi ju Richard Jomshof, i ordförande i riksdagens justitieutskott, som ju har ju uttalat sig för koranbränningar och tyckt att vi ska bränna många koraner i Sverige. Ja, bara med risk för att en liten upprepning, men ser ni framför er att man skulle skriva in bränningar av koraner eller heliga skrifter direkt i de här lagstiftningarna? Alltså, när lagstiftningen om trosfrid avskaffades i Sverige 1970, det var en socialdemokratisk regering som la fram propositionen, i syfte att det skulle vara möjligt att kritisera religion, så menade lagstiftaren, och det framgår ju av propositionen och betänkandena, att nu behöver vi inte trosfrid, för vi vill tillåta religionskritik. Och vi har lagstiftningen om hets mot folkgrupp och förargelseväckande beteende som kommer hantera de situationer där hets uppstår. Så det var lagstiftarens budskap, ja, till religionskritik, frihet, yttrandefrihet. Men vi har också andra lagar. Och så nämner man specifikt de här två bestämmelserna som kommer att skydda de värden som behöver skyddas. Men i praktiken ser vi ju att som de här två regelverken kommit att tillämpas, så har det ju inte satt stopp för den typen av koranbränningar bland annat, och som vi ser, som har just hets som syfte. Nu har vi ju i och för sig en pågående process. Åklagaren tittar på ett par ärenden och det pågår ju så att säga, en förundersökning. Men det här kommer att ta lång tid. Och dessutom, om vi ska avvakta då avgörande från högsta instanser, då kommer det ta väldigt lång tid. Och den här frågan behöver hanteras här och nu. Och hur justerar man då lagstiftningen? Ja, som sagt, det finns en utredning om just
förnekelse av förintelsen som kom nyligen, som specifikt tittar på den frågeställningen om gränslandet mellan yttrandefrihet och frågeställningen då om hets mot folkgrupp och i det fallet om den frågan kan inkluderas. Så det finns en del vägledning som lagstiftaren och regeringen kan använda sig av. Men man har valt att inte göra det från regeringens sida. Och det ni lägger fram idag, är det någonting som ni kommer driva i riksdagen på något sätt? Eller är det här mer en uppmaning till regeringen att agera? Ja, det är ju, regeringen är ju de som tillsätter utredningar. Så att vi hoppas, det vore väldigt bra för vårt land om regeringen lyssnade på vår uppmaning att utreda de här två spåren. Det är väldigt olyckligt att regeringen har valt att lägga alla ägg i samma korg. Här behöver man ju bredda och titta på fler vägar framåt så att vi inte om ett år står med en utredning som har förslag på väldigt omfattande inskränkningar i den svenska demonstrationsfriheten. Och vad gör vi då? Så att det är därför vi säger, titta på de här två sakerna. Vi bedömer att det här är en väg som skulle vara mindre inskränkande och dessutom kunna få stöd i riksdagen. Men rent parlamentariskt, finns det något ni kan göra för att driva vidare det här initiativet så att säga? Eftersom det är ett bra förslag är det väl enklast om regeringen lyssnar på oss. Så får vi se sen. Ja, och sen är ju det, som Magdalena Andersson sa, det viktigaste vi skulle kunna göra här och nu är ju se till att en person som agerar i syfte att eskalera den här krisen inte är ordförande i riksdagens justitieutskott. Och vi kommer väcka den frågan i morgondagens utskottssammanträde. Att Richard Jomshof bör entledigas som ordförande för justitieutskottet.